Polymorfism är en kul grej, inte nog med att ha ett litet lustigt namn. Det är också väldigt, väldigt praktiskt att använda sig av inom programmering. Polymorfism är att vi har en basklass och vi har en annan klass som kanske kan ärva ifrån den klassen. Implementationen av olika funktioner kan göras på olika sätt i basklassen kontra huvudklassen. Till exempel eh, exemplet som vi kommer att göra med bil där vi har eh, basklassen bil som har två stycken som den ärver till. Eh, vi har elbilen som har föräldern bil och vi har eh, bensinbilen som har föräldern bil. Båda de här två som ärver ifrån basklassen bil kommer att ha en funktion som heter start. Ni vet ju att om man startar en elbil eller en bensinbil så låter det lite olika. Vi kan då anropa funktionen start i både elbilen och bensinbilen. Både elbilen och bensinbilen och olika funktioner körs. Vi har gett samma namn på funktionerna men de liksom overridas och anpassas till vilken typ av bil det är. Jag tror det klart när vi går igenom det så vi tar väl och sätter igång med det där. Till att börja med, jag vill ha mig en public class som jag kallar för car. Precis som förut så vill jag ha en car klass Den ska ha ett brand. Public string brand. Och den ska jag kunna getta och sätta. Det vill säga jag vill inte behöva implementera speciella funktioner för det där get och set. Jag Behöver en konstruktor, en public car. Eftersom min basklass heter, eller eftersom klassen heter car så heter även konstruktorn car. Och eh, min konstruktor ska ta in ett brand. Det är ju helt enkelt det som den ska göra och eh, funktionaliteten blir ju att eh, kopiera över den här brand till brand. Så på det sättet så har vi då gjort oss en, en vanlig konstruktor. Vi tar och fyller på den där sen. Där är min bil. Jag vill även ha en Electric Car. Så jag gör en Public Class Electric Car. Så, Electric Car ärver alla egenskaper ifrån basklassen car på det där sättet. Eftersom jag skriver colon car så ärver den alla egenskaperna. Electric Car ska naturligtvis ha en konstruktor, kopierar det långa och svåra namnet. Och konstruktorn, även den ska ta in ett brand. Och eftersom det här finns i en basklass definierat hur det går till så säger jag helt enkelt att anropa basklassen för det där med brand så löser basklassen det där. Vi vill inte göra någonting annat i den där så av den anledningen så blir det tomt helt enkelt. Så, eh, fortsätter på den om en liten liten stund. Jag vill ha en klass till. Kan kopiera lite hejvilt här. Det jag vill ha är en klass som heter Gas Car, alltså en eh, bensindriven bil. Och den ska funka på samma sätt. Men nu kommer då den här med, med polymorfismen in. Jag vill ju att car ska kunna göra en sak. Jag vill att car ska ha en funktion för att starta sig. Och eh, när den här startar, vad är det då som ska hända? Jag vill skriva ut med console.writeline att... Eh, Var har vi? Eh, vad är det för brand får vi skriva ut först. Brand, vad det nu är för bilmärkesmodell. Bilen startar. Så, där. Där är min startfunktion. Men den här startfunktionen ska inte direkt användas därför att när man skapar sig en bil så skapar man antagligen en gascar eller en electric car. Så den funktionen kommer inte att användas något större. Den funktionen kommer snarare att vara mer virtuell av naturen. Eh, jag skriver däremot, eller jag skriver därför Public Virtual Void. Void är ju datatypen, startar namnet och Public är för att den ska kommas åt utifrån. Virtual betyder att det här finns men den kommer att inte direkt användas. Den kommer att användas på ett specialmanér i de ärvda klasserna Gas Car och Electric Car. Ska vi då ta och göra den här startfunktionen i Electric Car. Jag tror vi kan kopiera ganska mycket av den här. För det vi vill ändra på är ju att när vi implementerar, det vill säga när vi gör själva startfunktionen, så är den override. Så i basklassen hade vi en virtuell funktion. Och i Electric Car-klassen, den ärvda klassen, så overridear vi den funktionen. Så om jag på Electric Car säger start, så är det inte basklassens start som körs, utan den overrideade klassen. Eller den overrideade funktionen i den här klassen. Override betyder att den helt enkelt vinner över den virtuella implementeringen. så override-klassen är den helt enkelt som körs. Så i override-klassen så kan vi se att bilen startar tyst och fint. Så gulligt. Tyst och fint med el till och med kan vi skriva. Medan <clears throat> min, min Gascar på samma sätt så tar vi även och eh, kopierar in hur Gascar funkar. Men eh, Gascar den startar med ett vrål i tanken. Så här har vi då skillnaderna då mellan elbilen och och bensinbilen. Min bensinbil har en funktion som heter Start, bort med dig. Den har också en funktion som heter Start. Men om jag har skapat bilen som en gascar så är det den där funktionen som körs och inte den virtuella funktionen. Så nu har vi gjort våra, vår basklass och vi har gjort våra två stycken ärvda klass klasser Gascar och Electric Car. Vi kan väl ta och använda det här nu så jag gör mig en klassprogram. I min klassprogram så vill jag, vad vill vi göra här? Vi kan väl eh, skapa olika typer av bilar och vi kan väl ta och skapa en vanlig car. Kallar den för My Electric Car. Så det här är min elbil. Det är en New Electric Car. Tum, tum, där har vi den. Så. Och min nya elbil är en Tesla. Sådär. Nu har vi skapat oss en ny Tesla. Trevligt. Jag kan skapa mig en vanlig bil eller en Get Car. Nej, Gas Car. Har jag skrivit Get Car? Ja, det har jag. Nej, Gascar. Jaha, uh, en Jag gör med en bil som heter... Uh, uh, en vanlig bil som heter My Gas Car. Sorry att jag fumlade runt jag Hoppas att du inte blev så störd. Den är en ny Gascar och den nya Gascaren är en say, Ford. Nu vet jag om att alla de här bilmärkena har naturligtvis elmodeller också men det struntar vi i just nu i alla fall. Skapa olika typer av bilar. så. Okej, okay, vi kan väl säga till min elektriska bil att starta sig. Så Electriccar.start Vi kör Lite funktioner på bilarna. <tryck> Electric car När Nej, den heter ju My Electric Car. My... <tryck> eh... Gud vad jobbigt. Jag stavar fel så mycket så jag får nästan alltid... Copy-paste-programmera myelectriccar.start My Electric Car, my electric car. Jag är lika med New Electric Car, Tesla. Har jag sa, kopierat fel eller? Nej, det här borde stämma. Jag kollar upp vad det där felet är sen. MyElectricCar... Nej, det där borde allt fungera. car.start i alla fall och sen så har vi en My gascar.start. På samma sätt så har vi där att jag kan starta både min elbil och min eh, bensinbil. Och eh, nu undrar jag varför det blir rött här. Nu håller vi muspekaren vi över där. The name my electric car. start does not exist in the current context. The name start does not exist in the current token. Invalid token där. Okej. Okay. My Electric Car, nu ska vi då se om vi har ärvt de här på ett riktigt sätt. Public Class, Jajamän, Public Public. Här har vi Public Class, Public Public. Här har vi Public Class, Public Public. Och den är också Public. Allting är Public. Det här borde ju faktiskt fungera. Jag tar och undrar varför det inte fungerar. Varför kan jag inte säga My Electric Car.start? Du har säkert sett det. Jag behöver inte pausa speciellt länge. Jag har ju glömt att skriva en main-funktion. Static void main heter ju såklart och vi kastar in allt som vi har skrivit i en main-funktion så borde det funka bättre. Formatera dokumentet så. Ja, hör och häpna, nu funkar det bättre. Man bör skriva med en Static Void Main funktion annars funkar inte saker och ting riktigt som man hade tänkt sig alltid. Så jag skapar mig en elbil och en bensinbil. Och sen startar jag igång de här. Då ser vi vad det är som händer. Jag kör programmet. Run without debugging i vanlig ordning. Och vi kan då se här. Tesla-bilen startar tyst och fint med el. Fordbilen startar med ett vrål i tanken. Så anledningen till att det här blev som det blev, för jag har ju sagt start på både min elbil och min gascar. När jag säger till elbilen att starta sig. Vi scrollar upp lite och kollar. I den här så finns det en funktion som är startfunktion. Den överridas så om jag bara skapar mig en bil så ser jag att det här är en bil av typen Electric Car. Och eftersom bilen är av typen Electric Car så kommer den att bli tyst och trevlig. Om jag däremot skapar mig en ny Gascar och på Gascaren också säger Start. Så ser jag att i Gascar finns funktionen Start och den overridar tidigare angivna funktioner. Så ska vi ta och fortsätta lite. Vi kan väl ta och göra en eh, liten eh, lista. Vi lägger till fler bilar i en lista helt enkelt. Och eh, hur gör vi då? Vi kan väl göra oss en array av bilar. En car-lista helt enkelt. Så jag säger car och eh, kan väl döpa listan till cars i plural. Och Vi lägger in ett par stycken eh, splitta nya bilar där. Vi lägger in en Electric Car. Den här elektriska bilen det får vara en eh, Nissan Leaf. Jag kan lägga till en bil till. Vi lägger till en ny Gas Car. Och den här nya eh, Gas Car ska vara en eh, BMW till exempel. Så nu har vi lagt till ett par bilar till i den där. Bort med dig. Så nu har vi en lista där vi har lagt till ytterligare två bilar. Och sen så använder vi då nu, om det inte har varit tidigare vad polymorfism är, fyra före. Så blir det förhoppningsvis nu. Jag säger att för varje eh, bil in Cars, Cars var ju min lista över bilar jag precis skapade. För alla bilar med små bokstäver, för varje bil in Cars så säger jag helt enkelt till aktuell bil att starta sig. Inte bil in Cars, jag säger car in Cars och jag säger till car att köra sin start. Här blir det väl ändå tydligt att vi har en lista med olika typer av bilar. Vi har en Electric Car, vi har en ny Gas Car, vi kan väl lägga till fler bilar. New Gas Car, vad ska vi ha för någon eh, bil som går definitivt på bensin? Eh, i och för sig, ja. De flesta bilmodeller har ju såklart eh, bensindrivna bilar men eh, Saab vill jag minnas hade aldrig någon bensinmodell. Så här är olika bilar av olika typer. En del är gascars, en del är electric -cars. Men för alla bilarna så säger jag till dem att helt enkelt starta sig. Jag skrev VAR bil där. VAR car. Ni är kanske mer vana vid att det ska stå int kar eller string kar eller vad det kan vara. VAR är en liten specialdatatyp. Vad en VAR är beror sig på vad den plockar ut. I det här fallet så plockar den ju ut car. Så där det funkat lika bra att säga kar. Men jag använder ändå var där för om jag använder var så är det som en låtsas datatyp och sen så när programmet körs så kollar den vad är en car och då ser den att aha en car är en klass av typen car och då kommer car att bli av datatypen Car. Lite snurrigt men jag lovar det är inte det. Så VAR är en datatyp kan man säga och vad för datatyp som den egentligen motsvarar kör, det får vi reda på när vi helt enkelt kör programmet. Så jag kör programmet nu. Oki, vad får vi det ut då? Eh, Tesla-bilen startar tyst och fint med el. Yes. Ford-bilen startar. De var gamla. Och här har vi då de tre nya grejerna som vi har lagt till och skriver ut med For each-loopen. Nissan Leaf startar tyst och fint med el. BMW-bilen startar med ett vrål i tanken och Saab startar med ett vrål i tanken. Så här har vi då ganska tydligt att eftersom vi anropar funktionen start på varje bil så blir det då ganska tydligt att om vi scrollar upp lite grann. Bilen har en virtuell funktion som säger åt att starta. Eh, den här virtuella funktionen overrides en gång på elbilen och en gång på bensinbilen. Och här kommer då den riktiga implementationen av det hela. Så på det sättet skulle vi kunna säga att ett bra exempel på polymorfism är eh, speciellt kanske den sista grejen där vi for each loopade fram alla bilar som vi hade och eh, beroende på vilken typ av bil det var så kördes olika funktioner. Ibland var det Electric Car-funktionen och ibland var det Gas Car-funktionen som kördes. En av de hade gemensamt är att de båda hette samma sak, det vill säga start. Så på det sättet funkar polymorfism också. head put it